Tor Cederman, född 1965 i Karlstad, gör sin allra första galleriutställning på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Och Tor, han bor sedan 1984 i Stockholm och arbetar som scenograf, formgivare och som konstnär. Och utställningen i Karlstad, den pågår till den 15 oktober och den innehåller skulpturer, tavlor samt collage. Första gången på Galleri Mats Bergman och första utställningen? Ja, första galleriutställningen kan man väl säga. Och det känns jättekul, lite pirrigt. Men det är också väldigt fint att ha Mats med sig. Han är väldigt van och trygg att ha att göra med. Vad har du med dig här nu då? Vad är det vi får se? Det är en utställning som handlar om ett avsked till ett släkthus kan man säga. I Filipstad i östra Värmland. Och det är ju en trakt och en byggd och ett hus som jag har vuxit upp i sedan jag var jätteliten. Vi hade det som sommarstuga, men det är också en släktmark kan man säga. Och vi beslöt oss för att sälja det här för 2019. Och det är klart, det var jättetufft att göra sig av med det här otroligt vackra stället. Med den här vackra sjöutsikten till exempel. Och det var väldigt fin gammal hagmark kan man säga, ängsmark. Men det har vi sålt nu, men det var också en, trots mycket vemod så känns det ändå som en befrielse. Och det är väl det jag vill sätta fingret på med den här utställningen. Att det är en lång, lång process, kort och gott. Men, och nu har det blivit konst av det. Det är ju det som är grejen om man jobbar med konst, att ge uttryck för såna här saker som berör en. Kanske positivt eller negativt eller både och. Så du skulle beskriva bilderna som lite vemodiga men också hoppfulla? Ja, jag hoppas att det är så i alla fall. Det är klart att det finns en melankoli. Jag har gjort bilder nu, alltså målning, akrylmålningar. Och jag har inte hållit på med måleri på många år på det sättet riktigt. Så att säga, rent tavelmåleri som man kan kalla det. Men nu gör jag det så att det blir lite grann en ny premiär för det. Sen har jag då gjort en del skulpturer som finns med och de är gjorda av gamla skrotgrejer till exempel och lite annat och knappar och lite virkat. Många känner igen mig som den stora virkcollagekonstnären. Ja, jag sett det, det är kakformer och det är nycklar och det är spikar och... Men det är väl också det här att det är det som kommer fram ur sådana här ställen. Nu bodar ur gömslen och ur garderober och dyker upp. Och det är alltså minneslager verkligen. Det är många, många skikt. Och det är det jag vill få med på något vis. Och att göra sig av med de här minneslagen, man behöver inte kasta bort minnena. Om man kan kasta bort den där krokiga spiken som ligger i en gammal burk. Ja. Det kan man göra faktiskt utan att världen går under. Du letar inspiration i gamla minnen och så helt enkelt. Ja, oja. Men det är ju det jag tycker är att det känns rätt för mig att berätta om det jag har med mig så att säga. Det, och inte berätta någon annans historia. Det känns det är mig främmande. När du visar dina verk, vad säger människor när de ser? Jo, men de är väl ganska positiva skulle jag säga. Och det är mycket igenkänning och kanske nostalgi. Och det tycker jag, det är nostalgi en fin drivkraft. Det ska man också ta vara på. Det finns ju poesi i nostalgi också. Och Det kanske är det som är grejen, att som konstnär få fram en sorts poesi. Det är väl det. Du är från Karlstad, men du bor inte här. Jag är född och uppvuxen i Karlstad och flyttade härifrån 1984. Jag var blott 19 år. Då flyttade jag till Stockholm.
Och där bor jag sedan dess. Men sen har jag haft kul jobb här och kunnat försörja mig som frilans och jobba i både i Stockholm och i Karlstad och på andra ställen också, ibland utomlands. Då var det väldigt kul. Då var det kul uppdrag kort och gott. Du berättade tidigare att du till och med har gjort dekor för TV4 här i Karlstad. Ja, det var ju ute på Edsgatan där, ett program som hette Junior. Och det var ett väldigt kul jobb. Lite udda erfarenhet eftersom jag inte har jobbat så mycket med film och tv. Hur känns det nu då när vernissage här nu imorgon fredag? Det är inte nervöst skulle jag säga, men pirrigt. Och det är kul och jag hoppas att kunna få träffa några goda vänner här på vernissagen och så. Och att ta sig emot väl, det vill man ju. Det vill